Karlstadkonstnären Carolina Norlin är just nu aktuell på hemmaplan med utställningen Tre spår på Galleri Bergman. Många känner sedan tidigare till hennes monotypi, blandteknik med de färgstarka stadsmiljöerna och även hennes collageverk. Den nya tredje tekniken som presenteras i utställningen har en mer abstrakt inriktning där Carolinas båda yrkesroller möts. Hon arbetar ju både som konstnär och lärare i psykologi och motiven på det nya tredje spåret handlar mycket om balans och obalans i tillvaron. Och när jag ber henne beskriva sig själv så är det även där tre spår. Ja, om jag ska beskriva mig själv så tror jag att jag nästan får ta stöd av min nya bok. Så består jag av tre delar. Att jag har liksom en del av mig som är väldigt mycket lärare. Och sen har vi bildkonstnären som vi träffar här ikväll. Och sen finns det ju en privat del också. Och du har ställt ut här tidigare, eller hur? Ja, det var faktiskt inte så länge sedan. Det var ju i början av 2016. Så det är kul att vara tillbaka igen. Du är ju omåtligt populär. Det har ju varit jättemycket folk här idag. Ja, det är jätteroligt. Det är bara att liksom ta emot och vara glad. Det är jättekul. Vad säger besökarna när de träffar dig? Ja, det är ju klart att det är många jag känner. Så att det är ju roligt. Men jag tror att de kanske också uppskattar att det är lite nytt den här gången. Att jag visar ju faktiskt tre stilar nu. Tidigare har det varit en och sen har det väl varit lite så här collage och sånt. Men nu är det mycket som är nytt. Ja, du har ju en blandteknik och sen har du collage. Vad är det nya nu då? Blandtekniken är det här rutiga med husen och alltså monotypierna. Och sen är det collagen. Och sen det nya nu är det som är ganska spännande. Det är lite abstrakt. Så det är ju nu som mina yrkesroller på något sätt har mötts i konsten. Så att jag jobbar med psykologiska begrepp som kan beskriva balans eller obalans i tillvaron. Så det tycker jag är jätteroligt. Hur kom du fram till den nya tekniken då? Ja, jag tror att den kom lite omedvetet när jag var tjänstledig ett halvår. Så fick jag för första gången känna på det här med att det inte gick att hålla en sån hög produktion hela tiden. För jag tror jag alltid levt mellan de här världarna och varit väldigt stressad. Och då fick jag liksom pröva på, hade tid att göra nya saker. Och även känna på det när man inte lyckas göra någonting. Kan du beskriva hur det går till? Just de här nya kom, det var att jag pressade mig själv till slut. Att jag varje tisdag skulle göra någonting nytt och lägga upp på Instagram. Och då kom det här liksom grafiska till mig på något sätt. Så att jag kan känna igen egentligen mycket färger men att de ligger på ett helt annat sätt. Och så även tuschlaveringen med, fast det uttrycket blir helt nytt. Och de gamla husen här, de är ju välbekanta för många. Ja, men de är... Det känns lite tryggt att vara med dem också. Det kan nog vara skrämmande om man liksom skulle byta helt. Så det här är väl en mjuk övergång i den här blandningen. Men sen har inte jag för avsikt att sluta med dem heller, utan de finns där. Jag tror att det har hänt en hel del med den tekniken också sen jag började med det här nya. Att jag kan se att det har hänt med färger och sånt, att det har blivit en skillnad även dem då, på grund av det här nya uttryckssättet. Det är spännande, kul att ställa ut på hemmaplan, förstår jag.
Ja, men det känns tryggt. Jag har varit på väldigt många olika ställen det här året. Jag har varit mycket nere i Skåne där det liksom ingen har någon aning om någonting. Så att det kändes lite skönt faktiskt att komma hem. Det är inte bara tavlor. Som du ställer ut det, du har gjort en bok också. Ja, och jag tror att det är det som jag tycker kanske är extra roligt. Och som gör att jag känner mig ganska lugn och att det är roligt med de här tre olika stilarna. För att det är mycket det jag beskriver i boken också. Att det är mina tankar bakom alla de här processerna och mitt liv beskrivs i den. Och att jag får ihop de här världarna. Och ikväll har det till och med varit många elever här som jag undervisar nu. Så att nu är det verkligen blandat mina yrken. Och bakgrunden till att du ville göra en bok då? Jag har gjort en tidigare, men om jag tittar tillbaka på den så var den lite, ja, det var dels mycket tunnare och sen var det väl mer som ett utvidgat CV, att den var ganska så här, tillrättalagd, det var en stil som visades och texten var ganska ordentlig. Och nu känner jag att jag vill nog visa lite mer, så att den nya boken den spretar på ett annat sätt och skaver och jag tar med saker som inte är helt enkla heller. Det är roligt att vara konstnär när det är så här mycket folk. Ja, men det är klart att det är. Egentligen är det här min svåraste gren, just det här sociala, men jag tror att jag kan spela den här rollen ganska bra också.